Välkommen till geovloggen. Nu är vi på jakt efter de här olika olika typerna man ska logga. Och nu loggar vi den här första vi har gjort. Och nu ska vi vidare till en myst. Den blir spännande, så dit får vi hänga på. Och jag hoppar in i bilen för det regnar. Nu får du köra. Nu står jag här under en bro. Här har ni. Jag tog mig upp hit, kan jag tyvärr inte visa riktigt. Jag kommer visa lite, men inte allt. Men, här är jag i alla fall. Jag ska leta reda på något som jag är intresserad av. Där tog jag mig upp. Det är jättehögt. Det är mörkt under bron. Men vi tar oss ut i ljuset. Och in i mörkret. Nu klättrar jag på stegen för att ta mig ner. Ja, spännande va? Det är ganska högt. Nu har vi landat i Enköping för att logga en Earth Cache. Här. Vi ska kolla på lite olika isräfflor. Här går de, isräfflorna. Vad har vi för frågor då? Beskriv hur man kan se rundhällens utformning i området. Finns det skillnad mellan hällarna? Vad tror du, ni, det beror på? Och så är det två frågor till som vi ska svara på. Ja, vi ska uppskatta lite här och svara på de frågorna. Nu har vi mätt och vi har grubblat och vi har skådat de här isräfflorna och kommit fram till tre vettiga svar på de här frågorna faktiskt. Ja, men det har vi gjort tycker jag. Så då kan vi anse oss klara med Earth Cachen i den här Wheel of Challenge-utmaningen. Strålande ju. Sparar vi ner den vet ni. Och svaren ska skickas i CEO, men det kan vi göra efter att vi har loggat. Eller innan, det gör man lite som man vill. Nu är vi framme vid Kungstornet. Det ska ni få följa med upp. Utsikten har vi däråt, men det väntar vi på tills vi kommer upp. Nästan uppe. Hej. Hej. Det finns en varsin trappa. Ja. Oj, oj, oj. Är ni beredda på en vacker utsikt över Strängnäs? 1, 2, 3!
var det det här, visst var den fin? Och så var det där med att ta en bild av, på sig själv och utsikten. Där har vi kyrkan i bakgrunden, det blir bra. Stiligt, stiligt. Och så har ni utsikten åt andra hållet. Inte lika vacker va? Över industrier. ...23 meter kvar till en letterbock. Det behövs ju också i den här jakten. Här. Här säger hon. Vi får se om den är ledtråd. Här hittar vi något. Vad hittar vi? Är det väl? Jaha, det var en anvisning. Aha. En anvisning till vart vi ska någonstans. Vi ska in där. Framåt! Långt är det kvar? Inte jättelångt kvar. Vi är liksom nära. Hittar du något då? Inte så mycket. Är det 10 meter till då? Är det där också en gran eller? Ja. Det är inte lätt med alla träden. Vad är en gran? Här har jag 2 meter. Jag tänker inte visa hur den var gömd, men den var väldigt nedgrävd. Här får du. Nej, jag vill inte. Jag vill inte. Här då. Här får du den öppnad. Då har vi löst en letterbox i den här Wheel of Challenge-utmaningen. Tänk att vi ska avsluta med att försöka logga en multi. Mm. Det får bli den sista för den här rundan. Så, vi ställer in GPSen på en multi. Det blir bra. Så har vi loggat av de flesta. Nu har vi satt till i Katrineholm. Och här ska vi försöka lösa en multi genom att använda oss av informationen som står på den här informationstavlan. Det är allting från man ska titta på vart gamla vattentornet ligger eller till exempel Katrineholms turistbyrå. Så ska man på något sätt använda den informationen som får fram där till att lösa den här multin. Vi ska ställa oss här och börja räkna på det. Vad behöver vi då? Ja, men det var den. Den har nummer... Mm. Nej, jag tänker inte säga vilka nummer det är. Men vi ska stå här och räkna i alla fall. Så får ni vara med när vi hittar burken. Ja. Jag slänger in den till min sekreterare. Ja, varsågod. Så där. Då var ju så gott som alla typer loggade för den här månaden. Vi har event kvar, så det får vi se till att lösa någon gång framöver. Så antingen gå på ett eller så anordna ett eget. Och håll utkik ifall det kommer ut något event från oss. Tack så mycket för att du tittade. Gilla, kommentera och prenumerera så hörs vi snart igen. Hej då! Hej då!